Är Adventures in Middle-earth värt att spela när D&D baseras på Härskarringen? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans, Roger här med en bordsrollspelsrecension. På svenska blir titeln Äventyr i Midgård. Jag kommer använda titlarna och deras förkortningar synonymt med varandra i det här klippet. Adventures in Middle-earth är ett bordsrollspel publicerat av Cubicle 7 Entertainment. Spelet utspelar sig i J.R.R. Tolkiens Midgård efter händelserna i Bilbo, men innan Sagan om ringen börjar. AIM bygger på bordsrollspelet The One Ring från 2011. Den största skillnaden med The One Ring och Adventures in Middle-earth är att AIM är anpassat efter femte upplagan av Dungeons & Dragons. Detta är möjligt genom den öppna spellicens Wizards of the Coast publicerade för några år sedan. Fördelen med Äventyr i Midgård är att om du förstår hur D&D fungerar är det lätt att börja med det här spelet. Vill du veta mer om hur D&D fungerar? Kolla hur du spelar Dungeons & Dragons. En länk till spellistan finns nere i beskrivningen. Vad skiljer Äventyr i Midgård från D&D? Bland annat är det nya klasser i AIM. De heter Lärd, som inriktar sig på kunskaper kring folklorer och läkekonst. Dråpare, som påminner om klassen Barbar. Skattsökare, som liknar spjuver. Vandrare, som påminner om utbygdsjägare. Väktare, som påminner om bard. Och krigare, som påminner om kämpe. En annan skillnad är att folkslag har ersatts med kulturer. Vi har bardingar, beorningar, Dunedain, dvärgar från Ensamma berget, skogsalver från Mörkmården, hober från Fylke, folket i Bri, människor från Sjöstad, människor från Minas Tirith, Rohans ryttare och skogsmän från Vildmarken. Det finns även fler kulturer att välja bland i tilläggsböcker, till exempel dvärgar från Blåbergen, dvärgar från Gråbergen, dvärgar från Järnbergen och högalver från Vattnadal. Det finns nya bakgrunder i Adventures in Middle-earth med olika färdigheter och fördelar. I AIM är dessa mer karaktärsinriktade, medan i D&D fokuserar de kring ett yrke. Bakgrunderna i Äventyr i Midgård heter Lojal tjänare, dömd att dö, utan hem, representant för ditt folk, fallen ättling, den plågade, jagad av skuggan, vägens lockelse, illusionisten, edsvuren, motvillig äventyrare, sökare av det förlorade och världsled. I AIM finns det nya regler för hur spelare färdas. Till exempel, spelarna berättar om en destination de vill nå från där de befinner sig. Spelledaren bedömer och ger råd till spelarna vilken rutt de kan ta, samt hur lång, svår och tidskrävande resan kan bli. Innan resan börjar bör spelarna ta på sig olika uppgifter i sällskapet som fyller vissa funktioner. Till exempel är det bra om någon är vägvisare, som ansvarar för vilken väg sällskapet bör ta när det finns olika alternativ, när det är lämpligt att hålla rast och håller koll på utrustning och proviant som finns tillgänglig. Karaktärer med bra siffror i färdigheter som visdom och överlevnad är ofta lämpliga att vara vägvisare. Spejare är någon som ansvarar för att finna bra lägerplatser och hitta nya vägar. Spejare förlitar mycket på undersökning och att smyga. En annan uppgift är jägare som ansvarar för att hitta mat i vildmarken. Den som är jägare har stor fördel att vara bra på färdigheten överlevnad. Till sist har vi utkiken som ansvarar för vakthållning och förlitar mycket till sin uppfattbarhetsförmåga. De här uppgifterna behöver inte vara uppdelat till en enda person eller gälla hela tiden, utan kan skifta under resans gång. Skulle något oväntat hända på vägen, kanske ditt resesällskap måste planera om rutten dit ni ska. Du får inte vanliga fördelar av lång vila. Istället måste spelarna befinna sig i en fristad, till exempel Vattnadal, eller genomgå en kamratskapsfas för att kunna återfå helartärningar och läka vissa sår. Kamratfasen skapar möjligheter för träning, möte med allierade, lära dig mer om vissa händelser och berättelser, med mera. I fristäder kan du ofta finna en beskyddare som du antingen känner eller kan bli vän med. Att få en beskyddare innebär till exempel att du är välkommen att vistas i fristaden när du så önskar. Bedrifter har ersatts med dygder. Alignment-systemet har tagits bort. Alla karaktärer börjar som goda, men
Varje klass har en svaghet som kan aktiveras om dåliga saker inträffar. Dras du för mycket till skuggan, med andra ord din svaghet, kan du bli korrupt och uppleva galenskap. Detta ger möjlighet till intressant rollspel, men korruption sker i olika stadier och du har ofta möjlighet att hela dig från att bli korrupt. För att utöka social interaktion i spelet finns det nya regler kring attityder olika kulturer har mot varandra. Till exempel, dvärgar och alver misstror i regel varandra, men detta kan ändras under spelets gång. Attityder innebär att du måste vinna vissa kulturers förtroenden baserat på vilken kultur du kommer ifrån för att kunna dra nytta av vissa fördelar, som till exempel att få tillträde till en viss fristad. Några extra färdigheter har lagts till i karaktärsbladet. Gåta. Skuggvetande. Traditioner, som för övrigt ersätter religion. Och vetande, som ersätter arkana. Just det. Magiutövande är begränsat i Adventures in Middle-earth. Fast du kan lära dig trollformler via särskilda klassegenskaper eller genom vissa dygder. Det finns också möjlighet att använda magi genom magiska föremål som du oftast får ärva. Och ju äldre föremålet är, desto starkare magi har föremålet i regel. Var bara beredd på att du inte kommer kasta trollformler likadant som i D&D. Så vad menade jag i början med att Dungeons & Dragons är baserat på Härskaringen? Tolkiens böcker har inspirerat fantasy-genren väldigt mycket och D&D är baserat på fantasyböcker. Men allt som är fantasy passar inte in i Tolkiens värld. Därför är Äventyr i Midgård anpassat efter ett specifikt tema. Till exempel, har du läst någon av böckerna eller sett filmerna och tänkt “Jag vill också besöka den världen”? Det här rollspelet gör det möjligt. Speltillverkarna har lagt ner mycket tid på att anpassa AIM så att det ska ge dig den där känslan av att du befinner dig i Midgård när du spelar det. Temabaserade bordsrollspel lockar också nya spelare att upptäcka de möjligheter bordsrollspel har att erbjuda. Du blir inte en passiv åskådare som när du ser en film eller läser en bok. Här har du möjlighet att påverka vad som händer. En del som jag frågat är intresserade av att spela Äventyr i Midgård, men de skulle aldrig få för sig att testa Dungeons & Dragons, och vice versa. Att begränsa ett bordsrollspel till ett tema kan dessutom göra det enklare för vissa spelare, för då vet de vad de har att förvänta sig. För spelledare så kan begränsningar föda kreativitet, men den enklaste förklaringen till varför det här spelet finns är för att folk vill helt enkelt spela i just den här världen. Temat följer Tolkiens böcker väldigt väl, vilket innebär i regel att Adventures in Middle-earth har mycket fokus på resan och mindre på strid än många andra bordsrollspel, särskilt om ni spelar en äventyrsmodul. Men detta kan spelledaren enkelt ändra om han eller hon så önskar. Däremot, om du hittar något du tycker om i AIM går det alldeles utmärkt att föra över det till D&D eller något annat bordsrollspel för den delen. Okej, men vad behövs för att spela Adventures in Middle-earth? Förutom tärningar, papper och penna är spelarhandboken ett måste. I slutet av boken finns ett tomt karaktärsblad ni kan kopiera och skriva ut. Annars kan ni söka på Adventures in Middle-earth Character Sheet för att hitta ett digitalt karaktärsblad. Övriga böcker är främst till för spelledaren, men om du till exempel vill spela någon av de extra kulturerna jag nämnde tidigare får ni skaffa respektive tilläggsbok. Vill ni spela billigare? Kolla gärna klippet “Spela D&D gratis”. För spelledare behöver ni ha ett hum om Midgård. Om inte är Tolkiens böcker eller filmerna en bra utgångspunkt. Men ni kan klara det enbart på spelarhandboken. Jag rekommenderar varmt att ni också skaffar spelledarboken. Här finns regler, tillägg och saker som är bara menade för era ögon. Till exempel monster, magiska föremål, icke-spelbara karaktärer, tips på hur miljön kan påverka spelet, med mera. Du kan kringgå detta genom att använda dig av monstermanualen från 5:e utgåvan av D&D eller något annat material. Men om du tillför något nytt till Midgård bör du tänka igenom vilket syfte du har med det du tillför. Till exempel så testade jag som spelledare att rucka på reglerna kring magi och gav en spelare lite mer magiska egenskaper. Detta slutade med att andra spelare tyckte att systemet var orättvist och gynnade en spelare framför de andra. Med det sagt så ska ni vara medvetna om att Tolkien la till och ändrade på saker till världen han skapade under hela sin livstid. Detta är menat som en uppmuntran till spelledare att pröva nya saker i Midgård. Vill du att jag ska gå igenom någon specifik bok förutom spelarhandboken? Skriv gärna en kommentar i så fall. Här kommer en kort presentation av de övriga spelböckerna. Vill du som spelledare prova AIM billigt är Eves of Mirkwood till för dig. Det är en äventyrsmodul som kan spelas utan någon av de andra böckerna.
i Eves of Mirkwood finns färdiggjorda karaktärer och en spelledarskärm. Dock behöver du grundreglerna från 5:e utgåvan av Dungeons & Dragons. De kan du ladda ner gratis. Länk till grundreglerna finns nere i beskrivningen. Tycker du om Adventures in Middle-earth och har redan spelarhand och spelledarboken kan du överväga att skaffa The Road Goes Ever On. Här får du utökade regler för att krydda tillvaron och 4 stora kartor som på ena sidan är till för spelare. På andra sidan finns det en karta över ett annat område som är menad för spelledaren. Regionböckerna beskriver ett område i Midgård som hjälper spelledaren att planera kampanjer eller sessioner där. Adventures-böckerna är äventyrsmoduler som oftast är beroende av en regionbok. Till exempel, Erebor Adventures är beroende av The Lonely Mountain Region Guide och Eriador Adventures är beroende av Rivendell Region Guide. Japp, det var det. Hoppas videon hjälpt och inspirerat dig till att pröva äventyr i Midgård. Ett stort tack till Cubicle 7 som skickade digitala spelböcker till mig för utvärdering. Bara så ni vet, deras rättigheter för tryck tog slut våren 2020, så om ni vill köpa någon av böckerna är det enklast att söka runt på nätet efter dem. Tyckte du om den här videon? Ge den tummen upp. Och är du ny här på kanalen, prenumerera för att få veta när framtida videor släpps. Tills vi ses nästa gång, Roger över, Roger ut.